ska jag göra det roligaste jag gör det här året. Ja. Nu ska jag tala om för dig att du har fått omsorgspriset. Oj. Grattis. Oh, tack så mycket. Tack. Det känns otroligt hedrande, så jag är väldigt stolt. Absolut. Jag har haft förmånen nu under många år att få jobba med musik då, med funktionshindrade. Så att vi, det ger otroligt mycket tillbaks. Så man, ja, jag är nästan alltid glad och positiv. Så att, nej, men det ger väldigt mycket. Han får ju de här deltagarna att växa. Alltså från det att man kanske aldrig har tänkt tanken på att kunna ta en ton eller vara med och spela på ett instrument. Det är en fantastisk utveckling som många har genomgått.